Jävlar, what the fuck? Så du teleportar helt det där. Ja, vad är det när jag tar på ny C4? Jag ska då ramska, jävlar! Kör då! We need to hide! Nej! Sorry! Jag blir skutt! Åh, oh, det är 2 steg där. Fuck! Fail! Åh, oh, jäklar! Vänt. Jag tror jag har repaired... Nej, där fan inte jag repaired. Okej, okay. Get your ammo! Okej. Okay. Oh. Oh, win. Oh, var är du, var är du? Ja, vänta lite, jag kommer. Fan. Bögen är inte in i bilden. Oh, Christ. When? Igen? Du har nästa gång. Har du dig? Jag såg en du där. Ja, då hade jag prövd också. Oh. Oh, oh shit! What the fuck? Ja då! Det är bullos! Hopp ut, jag ska visa honom. Se då. Kommer en ny sån löftebil. Jag såg det. What the fuck skedde där? Det är det nog folk. Jag tror du må köra, så dabbar jag. What?